Okej, är alla här så vi kan köra igång? Ja, jag tycker vi kör igång. Vi saknar Kalle, men han kommer ju alltid för sent. Jag kommer tid som alltid. Jag förstår. Dagens... Ursäkta, jag är sen. Det där skulle av i slussen. Det där är absolut inte enligt reglementet. Och dessutom är det sen. Det släpper in en massa bakterier. Ja, det var stopp i trafiken och sen hade de ändrat rutinen på barnens dag. Så jag fick lämna på ett annat ställe. Okej, då kan vi köra igång. Vi hade några punkter som vi hade parkerat sen förra mötet. Ja, jag själv åt jag frukost klockan 6. Okej, hörni. Vi ska ju ha en kick-off om 3 veckor och jag tänkte att vi skulle gå igenom lite inför det. Jag tänkte att vi skulle gå ut och spela bowling och så ut och käka lite mat. Borde inte vi bli tillfrågade först? Ska vi verkligen behöva ränna efter klot som fastnar hela tiden? Jag tycker inte om bowling. Det finns så mycket annat kul vi kan göra. Jag tycker det blir bra. Du kan ju börja med att äta frukost och komma i tid. Men vad har det med saken att göra? Jag tycker vi röstar. Vad är det vi ska rösta på? Vad vi ska göra på kick-offen. Alltså jag tycker inte det här är någon big deal. Vi ska bara gå ut och käka och spela bowling. Jag tycker också att informationen är otroligt dålig på det här stället. Jag får aldrig veta någonting. Jag vill att vi tittar på flera alternativ och gemensamt kommer fram till vad vi ska göra på vår kick-off. Ja, vi bör tillsätta en grupp som har hand om de olika aktiviteterna. Men hur många ska ingå i den gruppen då? Vi är ju inte så många här på kontoret så det är typ alla. Det där är väl en energy kommentar. Okej, så om Sara och Sven tar fram fler förslag till nästa möte Så går vi igenom det då. Okej, nu måste vi gå vidare. Innan vi fortsätter så vill jag ta upp någon viktig. Nej, nu har jag listat diskmaskinen varje dag. Förra veckan trött att det inte var jag som hade köket. Jag ser typ lappar och mejlar ut om det här. Ja, sådana där mejl raderar jag direkt. Ja, men du kanske skulle börja ta åt det, Kalle. Jag blir så trött på det här. Och om diskmaskinen är en gång, så får man inte ställa disken i diskon. Då får ni en diska. Jag skulle aldrig falla med. Ja, kan vi... Nej, jag är inte klar. Sen, har det kylskåpet. Det är riktigt äckligt. Ni måste ta bort era gamla matlådor. Nu har jag rensat bort 3 veckor gammal mat! Alltså, jag äter alltid ute så jag har ingenting med det här att göra. Nej, men någon måste det vara. Kylskåpet fyller inte sig själv. Vi har rutiner för hur köket ska skötas. Det kan inte vara några problem. Okej, då gör vi så. Då håller ni er till era rutiner så blir allting jättebra. Nu måste vi gå vidare, hörni. Det tvivlar jag på. Vi måste faktiskt bli mer effektiva. Alltså kunderna får vänta. Kalle, hur har det gått med den här kuverten som du skulle lägga fram förslag på? Ja, men det är beställt och klart. Har du redan beställt? Du skulle ju bara kolla olika alternativ. Ja, nu kan vi andra inte påverka. Det gäller kuvert, hur svårt kan det vara? Det här är ingen one man show. Det kan vara på många olika sätt. Olika färger, storlekar och ja, var loggan ska sitta. Ja, du har helt rätt, Sven. Borde ha informerat oss. Ja, nu är det beställt i alla fall. Det där kan bli precis hur som helst. Vi har riktlinjer för hur det ska se ut. Jag tänker inte använda den där kuverten. När använder du kuvert överhuvudtaget senast? Jag har en till viktig sak. Nej, Norbert, nu måste vi gå igenom med det som är viktigt. Men... Nej. Vi måste bli mer effektiva. Kunderna får vänta för länge. Jag kommer gå igenom vilka rutiner var och en måste ha under veckan. Det här är någonting som jag tycker vi ska gå igenom tillsammans. Då ska vi kunna bli mer effektiva när köket ser ut som det gör. Ja, alla kan ju börja med att komma i tid. Trams! Jag tar det med var och en under veckan. Vi måste ha logistik som en punkt på nästa möte så att alla kan tycka till. Ja, men till. Alla kan inte alltid tycka till. Ta det med var och en så slipper jag höra det. Det var det jag tänkte, men vi kommer ju ingen vart. Ja, men det är vi som jobbar här dagligen. Det är vi som vet vad som är bäst. Bra, Sven. Jag kan ju börja med att använda kuvert. Sluta med dina irrelevanta kommentarer. Du, det gäller fler. Får vara nog? Jag tror inte vi kommer längre idag. Jag tror inte vi kommer längre alls. Vi ältar samma frågor år ut och år in och kommer aldrig fram till något jävla beslut. Vem skickar överhuvudtaget brev idag? Det är en kvarleva från den gamla tiden. Nej, vad säger ni? Ska vi boka om möte till nästa vecka? Ja! Ja, absolut. Jättebra. Det gör vi. Det är också.